Det rullar dit som det lutar. Och den geopolitiska kartan förändras dramatiskt. Det stundar självbildsrevision för jorden och allra mest för den svenska befolkningen. Det är onsdagen den 28 oktober. Det är dags för minsann onsdagsmyset. Ja, och det är en dramatik som är mycket större än förra veckan. Det är snart presidentval i USA. Det kommer få enorma återverkningar geopolitiskt. Och många kommer tvingas revidera sin uppfattning om verkligheten och de ställningstaganden de själva har gjort, vad det nu lider här. Det är mycket förändliga tider som står för dörren, helt säkert. Samhället som sådant är ju uppbyggt med Stockholms byråkrati och Stockholmsskola och Stockholmssyndrom då, som vi brukar säga. Den heliga trefaldigheten i Sverige. Vi har alltså en historia som gör att inte så värst mycket av det vi har trott gälla för att vara verklighet kommer visa sig vara verklighet, eller i vart fall kommer en väldigt stor mängd betingelser och företeelser vara någonting helt annat än vad svenska folket eller den svenska befolkningen i allmänhet har föreställt sig. Och den här coronahistorien som vi är inne i, den är ju vad den är, och man tar nu upp att man inte vill publicera det här med undersökningar om det här med munskydd och såna här grejer, och det här håller ju naturligtvis på att få helt remarkabla konsekvenser. Man måste alltså låsa ner systemet för att det inte så att säga ska framgå allt för öppet vad det är egentligen har sin grund i för någonting. Och det är, som vi har sagt hela tiden, så att systemet som sådant är skuldmättat. Och det beror alltså på att det allmänna betalningsmedlet är enskilt kontrollerad räntebelastad skuld. Och de här försöken att dölja det här, det är naturligtvis helt i linje med vad man kan förvänta sig då. Man måste helt enkelt låsa ner för att det här ska se ut som någonting annat än vad det är, helt enkelt. I Europa så går man ännu lite längre, men det är också så här nu att olika länders befolkningar måste resa sig. De måste vakna och förstå vad det här är för någonting egentligen. De har befunnit sig i samma diktatoriska grepp under hur lång tid som helst. Och all den stund som telekominfrastrukturen kom att spela en avgörande roll för länder som centralt nervsystem, så kan man väl säga att då har det varit en part i princip som har så att säga hållit i taktpinnen, därför att underrättelsetjänster klarar sig inte utan en telekominfrastruktur. Och de här som håller på med den här telekominfrastrukturen håller naturligtvis på med coronavaccin också, såklart. Det här har omvärlden upptäckt. Till exempel så har Peru rest upp och tycker att det här med AstraZenecas vaccin är väl inte riktigt lämpligt kanske. Peru känner till det här med telekominfrastruktur och vet vad det är för någonting. Man kan se hur den här rörelsen globalt nu gör en förskjutning och blir mer, så att säga, inriktad på
till exempel initialt nu i USA underrättelsetjänsterna. Och vi kommer tillbaka till familjen Biden och vad det egentligen som är så anmärkningsvärt med det här. Men det här sitter alltså ihop allt samman alltså. Och vi kan väl säga så här, när Brasilien ska visa upp Gripen så är naturligtvis Investor på plats. Brasilien är ett land i Sydamerika och som de flesta andra länder i Sydamerika rena institutionerna när det gäller då, så att säga, investoranknutna företag. Och så har det varit hur länge som helst. Och det är inga nyheter för er som följer de här klippen, och ni känner till det här. Och vi ska väl först och sist också säga att vi är så jävla glada över att ni är världens bästa YouTube-publik på den här kanalen. Det är bara top of the line. Helt säkert. Vi är glada och tacksamma för att ni hjälper till att få som spridning på det här, och att ni följer kanalen själva såklart, och att ni ber era vänner och bekanta prenumerera på YouTube-kanalen. Vi är också mycket tacksamma för det stöd och de bidrag och gåvor som ni ger genom Swish och Patreon, och vi är glada för att ni faktiskt fördjupar er och blir så bra som ni är. Och ni kommer fortsätta att bli mycket bättre. Ni har många märkt att det här är lättare att förstå efterhand, och det beror alltså inte i huvudsak på att jag uttrycker mig på ett mer banalt sätt, eller vad man ska kalla det för. Det är inte det här handlar om. Det handlar om att ni har ökat er förståelse för hur det här beskrivs. Det är ni som står för förbättringen. Det är ni som kommer göra skillnaden. Det är så det är bara. Och tillsammans kan vi naturligtvis göra det här hur stort och hur bra som helst. Vi har ett försteg gentemot omvärlden. Vi vet vad det här är för typ av bolag. Det är inga konstigheter. Och alla de här som håller på med allehanda obskyra förklaringar till varför utvecklingen ser ut som den gör, och vad det grundar sig på, de, så att säga, gör ju det av en anledning. Men trots allt, om det finns entiteter att peka på och det är ett uppenbart spår, Kibonas, alltså, vem tjänar på det här egentligen? Och hur har det här sett ut historiskt? Då är det ju lite tragiskt med de här som viker ut sig åt än det ena, än det andra hållet. Det är ju faktiskt så att i grund och botten så är det enskild nytta som drivkraft i det här som ligger bakom allting. Och det är alltså kanske inte den mest lyckade drivkraften för ett samhälle på det viset. Och det här med att det militärindustriella komplexet alltid finns med i faggorna, det är samma, det är läkemedelsindustrin, det är bankerna och det är det militärindustriella komplexet i stort då. Och det är ju inte så mycket att diskutera om egentligen längre. Vi kan bara se på utvecklingen och vi kan lätt och enkelt knyta ihop vad det här beror på. Sen har vi ett fenomen här i Sverige nu som i princip innebär att man på något sätt försöker att driva det här inifrån också. Det måste vara så att man har fått erbjudanden man inte kan motstå i det här någonstans. Självklart sprattlas det så mycket det går i, så att säga, den lilla hagen, men det hjälper föga i det här. Det kommer att glida in med sökljuset på exakt de som är ansvariga, precis som vi har sagt hela tiden. Det kommer inte bli på något annat sätt. Det är helt omöjligt. Och det är reflexiv kontroll som gäller för att få människor att förstå det här. Man måste ta det i lagom stora steg. Och det är inte så lätt alltid att göra den bedömningen. När är det moget för det ena, eller när är det moget för något annat? Och Donald Trump, han är väldigt duktig på det där. Och man kan väl säga att när han pratar om att
han vill ha permanent bemanning på månen och resor till Mars. Så får man nästan tänka sig att det är någonting han vill ha sagt här nu. Det är någonting han vill ha sagt här nu. Och vi ska väl inte bli förvånade om vi den 4 november kan konstatera att inte så många kommer att prata så mycket om corona längre. Det verkar precis som att det kommer finnas andra saker att prata om. Och då är naturligtvis inte valet längre någon fråga i den meningen. Och när då man ser demokrater och andra blir väldigt arga för det här med uttalandet om rymden och månen och Mars och det här, då får man väl tänka att det kanske har bäring på att det ska pratas om annat än corona. Det ska vi inte helt utesluta i alla fall. När det kommer, det må väl visa sig, men det kommer att komma. Det är helt säkert. Och här i Sverige så börjar man naturligtvis skräna högt, och det här med ja, restauranger och nattklubbar, det är ju vad det är i de här sammanhangen. Och den tid som har varit och den kommer aldrig komma tillbaka. Så är det också. Det ska man ha klart för sig. När det gäller Stockholm så är det vad det är i Stockholm. Det har alltid varit. Och ja, det kommer inte bli så likt igen. Så enkelt är det med den saken. Och vi har oss själva att skylla. Det är inte mer än så. Och när Svenska Dagbladet börjar prata om Kina som en anakonda i takkronan, då är det vad det är. Sen kommer det olika utspel då i samband med det här sen, att ja, Kina vågar aldrig göra vågar aldrig göra så. Men här i de här sammanhangen ska man då tänka på att det här med att ha bolag ihop med den kinesiska staten och till och med kanske det kinesiska kommunistiska partiet, det kommer framgent inte vara så där helt lyckat. Och man skulle väl nästan kunna tänka sig att den svenska säkerhetstjänsten, som är så rädda för Kina och så vidare, men hur ser de på det här egentligen? Har de missat det här med Panda Electronics till exempel? Har de missat det här med att resa ut och in i Kina hur som helst och hämta labbutrustningar hit och dit och guldbroar här och så vidare? Har de verkligen missat det hela tiden? Och det blir ju inte där sådär jättemycket bättre av att exakt det här mönstret tycks upprepa sig på andra sidan Atlanten. Det gör ju liksom inte något sån där, ja, det blir inget gjutjärnsförtroende helt enkelt. Det blir inget sånt alltså. Det här börjar se jävligt skraltigt och skröpligt ut alltså. Och var totalt genomkorrumperat. Och sanningen är nog tyvärr den att, eller verkligheten är den att, det kinesiska kommunistiska partiet har väl aldrig varit något annat än vad den här typen av kulisser alltid har varit. Som sagt, vi tog upp det tidigare tidigare klipp, att de gamla ostindiska kompaniernas reminiscenser då i Kina då, till exempel den vita draken eller triaderna då, de finns naturligtvis kvar. De har ju bara tagit ett annat, så att säga, förkläde eller en annan keps och sen kör de på. Och om man då för amerikanskt vidkommande då uttrycker att men Ericsson utgör ett nationellt säkerhetsintresse. Och nu är det ett jävla väsen om att Joe Biden har då haft intressen i bolag tillsammans med det kinesiska kommunistiska partiet. Då är det inte alldeles självklart att underrättelsetjänsterna kan med någon trovärdighet tycka att det går ganska bra att Ericsson har bolag ihop med samma parter. Det ska man kanske tänka på.
Och det kommer att komma fram alltså. Och vi vet ju att, så att säga, Kina har en mindre investeringsmassa i Sverige än vad bara Ericsson har i Kina. Och det säger lite grann om vad det här handlar om. Och då har man dessutom inte ens sparkat ut Ericsson från Kina. Och man avser nog inte göra det heller. Man tänker nog behålla den infrastrukturen där den sitter, helt enkelt. På enklaste vis. Och ja, vad som det måste innebära, det kan väl nästan alla räkna ut då. Det kommer inte vara Ericsson som består i sin nuvarande form och omfattning och struktur. Det kommer att bli en förändring här på något vis. Och då så säger nu Börje Ekholm, som inte allt för länge sedan sa att han såg faktiskt ingen framför sig när det gällde 5G och så här. Men nu är Börje Erikssons tonläge ett annat. Nu är närvaron i Kina livsviktig. Helt enkelt. Det gick snabbt. Det svänger snabbt i hockey, kan man väl säga. Och då kan man väl fråga sig, när Börje Ekholm säger en sån här sak som att jag har rest i Kina i mer än 20 år. Jag har massor av goda vänner där. Så för mig är det oerhört viktigt att vi kan vara en del av det kinesiska ekosystemet. Och sa Ekholm då, som också sitter i styrelsen för kinesiska handelsjätten Alibaba. Mm. Varför sitter han där? Och har massor med vänner där. Mm. Den frågan kommer, så att säga, att aktualiseras helt säkert. Och ja, det är väl inte helt otroligt att börja ha fattat vad som kommer hända, om vi säger som så. Och han tycker väl inte det är så där skitroligt. Men det är ju bara en liten del av allt det här som kommer nu. Vi kan vara helt säkra på att alla länder kommer tänka på att skydda sig själva. Och det innebär ju för Ericssons relation till USA att den kommer ju bli ifrågasatt. Helt säkert så är det så. Och det går inte att missa. Dessutom är det så att betalningsinfrastrukturen, den är beroende av telekominfrastrukturen. Annars går det liksom inte att köra några pengar överhuvudtaget över nätet. Helt enkelt. Och det här är också en del av den större geopolitiska bedömningen. Alltså, hur hänger det här egentligen samman? Och ja, vi kan väl konstatera att det trummas på i USA-ändan och man börjar kratta manegen för att de här underrättelsetjänsterna är en konstig företeelse, helt enkelt. En märklig grej i ett modernt samhälle. Vad gör de egentligen för någonting? Ja, uppenbarligen så talar de om vilka hot och så att säga, faror som föreligger för ett land. Det gör de ju. Rena opinionsbildningsorganen faktiskt. Och sett ur perspektivet att de verkar ha hållit på med en hel del moraliskt tvivlaktiga verksamheter i samband med valet 2016, så undrar kanske vän av ordning, då är det möjligtvis så att man vid fler tillfällen har, så att säga, bedrivit verksamhet med samma anda då, eller i samma anda. Det kanske finns fler moraliskt tvivelaktiga åtgärder och insatser som underrättelsetjänsterna har gjort. Det kanske finns det, ja. Och när Steve Bannon sitter och delar ut inspelningar med Hunter Biden, där han då redovisar att man, så att säga, har intressen i bolag som också är ägandet delas med då kinesiska staten eller kommunistiska partiet. Ja, då är det ju vad det är, helt enkelt. Och det är ju, så att säga, den ena delen. Den andra delen är, hur kommer det sig då att inte underrättelsetjänsterna har ansett det här vara ett
säkerhetsproblem tidigare. Om det dessutom är så att den här Hunter Biden har ett leverne som i vart fall inte förefaller vara särskilt föredömligt, kan vi väl säga då. Då är det i alla fall helt säkert så att då finns det en risk för utpressning, och då måste ju underrättelsetjänsten agera. Och då kommer ju nästa fråga då. Hur kommer det sig att de inte har egentligen agerat alls på det här? De har ju haft de här kunskaperna länge. Vad beror det på? Om man dessutom vet då att det har då pågått sådana här verksamheter med, i samband med Ryssland, och man vet att det håller på med Kina och med all sannolikhet en hel rad länder. Ja, då är det ju underligt. Och det blir ju inte sådär jättemycket mer seriöst av att de här underrättelsetjänsterna är naturligtvis beroende av en telekominfrastruktur, den som kontrollerar telekominfrastrukturen i de här länderna där Hunter Biden har fladdrat runt. Och inte till någon liten del heller, utan till alltså stora delar är det verkligen, ja, som det är. Och då kan man säga så här, då är vi inte jättelångt bort. Och man kan ju säga så här att dagen efter presidentvalet så kommer helt säkert många saker att vara helt annorlunda. Så är det. Och då kommer vi få se en tempoväxling eller en spelväxling som är stor. Så är det också. Och det här kommer bara bli värre nu den här veckan som kommer. Det kommer bli ännu mer avslöjanden i olika sammanhang. Folk kommer förstå att de måste lägga ihop de här sakerna. Man måste förstå att problemet med Hunter Biden är ju inte att han håller på och knarkar eller knullar småtjejer och sånt här. Så det är ju inte, det är ju ingenting. Det är ju småsaker i sammanhanget. De sakerna som spelar roll i det här, det är ju att underrättelsetjänsterna inte har agerat. Det är ju uppenbart. Det finns till och med kineser som säger att vi ska korrumpera dem på det viset. Jaha. Hur mycket teater det är hit och dit, men i alla fall är det ju det som är uppenbart. Det är ju helt säkert så att det är ju inte bra för den amerikanska befolkningen om vicepresidenten kan bli utpressad. Det är helt säkert. Faktiskt. Och man har då greppat det här med pandemin nu och låser ner. Och många av de länder som låser ner gör det ju, så att säga, de sover räv i det avseendet. De vet att det kommer tvinga folk att tänka efter, helt enkelt. Och det är nödvändigt. Det kommer inte gå införa någon sån här hur många arbetsläger som helst tvärs över Kanada. Sådana där varianter. Det kommer inte fungera. Men de människor ska ha mat, de som sitter i de här lägren och så vidare och så vidare och så vidare. Och annars så, ja, då blir det kaos snabbt. Då måste man fimpa internet och allting så här. Och fimpar man internet så går ju hela betalningsinfrastrukturen till exempel ner. Och då förlorar de på det själva, banken alltså. Så det går inte så lätt helt enkelt. Det är jättebesvärligt läge för den djupa staten. Och så att säga, storpolitiskt eller vad vi kallar för det, och så är Sudan i märket. Och de kommer att komma in i den internationella gemenskapen. Och det har Donald Trump ordnat. Och Sudan är naturligtvis en gammal kär svensk bygd där man har exploaterat naturresurser och så vidare. Och Ann Linde håller god min i elakt spel. Hon också. Fast hon är ju så att säga på andra sidan med rätt så stor säkerhet. Och det blir ändå mera sådana här lustigheter faktiskt. Och Macron, han spelar över duktiga tag. Det gör Recep Tayyip Erdogan också. Och det är väl inte så mycket att säga om. Man måste så att säga
väcka folk. Och de måste kunna räkna ut själva att det här är någonting konstigt. Och passande nog så när det gäller NATO, som jag sagt 100 miljoner gånger, så är det en del av målsättningen kring den här strategin som spelas ut med reflexiv kontroll. NATO ska bort. Punkt slut. EU ska bort. Punkt slut. De här överstatliga organisationerna är helt värdelösa. Staten Israel måste bli en omformaterad historia i förhållande till idag. Och så kommer det också bli. Den nuvarande tappningen av den judiska staten kommer att få lämna scenen helt. Och det är ju lite sådär halvtöntigt skulle man väl kunna säga. Det här med att Fauci till exempel så säger 2017 att Trump kommer möta en överraskningspandemi. Ja, som sagt, den här pandemin, den är vad den är. Och folk måste helt enkelt tänka till nu. Det här är allvarliga saker, det kommer inte gå på något annat vis. Det måste utvecklas, samhället, genom att individerna utvecklas och tänker mer självständigt på vad som egentligen är rimligt i de här sammanhangen. Det duger inte med ursäkten att jag måste lösa livspusslet. Det här livspusslet befinner sig i det här systemet, och om det här systemet havererar, då är säkert livspusslet lite illa ute också. Alldeles, alldeles säkert så. När de här sex grejerna kommer upp, så är ju det egentligen inget annat än ett tecken på att underrättelsetjänsterna inte har gjort sitt jobb. Och återigen, man måste ställa sig frågan, vad fyller det här för syfte egentligen? Det är inte utan att man får intrycket av att Hunter Biden, han satt lite prestige, eller han har satt en heder i att bete sig dåligt. Det blir allt mer oklart om Hunter Biden verkligen är så där monumentalt jävla oduglig moraliskt sett som han ger sken av. Det är, ja, nej, det är nog så att Hunter Biden vet vad han gör i det här också. Och det går som sagt inte att ge sig på under ett tjänstkollektivt på det sättet och säga, den här ska vi lägga ner den här skiten. Har du inte opinionen där i ryggen, då kan man säga så här att då kommer de bli tjuriga, och vad det rör sig om i, det är kanske mellan en halv miljon och en miljon människor som jobbar inom det amerikanska underrättelsetjänstkollektivet. Det är rätt många, och de kanske blir rätt så förargade, om man skulle säga så. Det här måste alltså tas i lagom steg, och när väl opinionen är på plats i allmänheten, då är det en annan sak. Då kan man säga vad man ska någonstans längs vägen, men där är vi inte riktigt än. Men vi är väl på väg fram dit i alla fall, och det kommer vi tillbaka till. Och någonstans i det här gyttret som uppstår nu, så börjar även såna här grejer att man ska bryta guld i rymden och såna här saker, och man är på havsbottnar och så. Det vore ju, och det är också så här ett tecken på att man nu även från svensk sida är tvungen att ta tag i det här lite mer på allvar med den svenska befolkningens medvetande. Det gör man garanterat inte frivilligt alltså. Det verkar ju helt hål i huvudet i så fall. Och ja, det vore väl fantastiskt om alla hade precis så mycket guld de ville ha. Då skulle ju alla vara jätterika. Ingen skulle behöva jobba. Ingen skulle behöva göra någonting helt enkelt. Vi skulle kunna byta guld med varandra bara då. Mm. Att guld har varit värt någonting för människor under väldigt lång tid, det är en sak. Men det kommer också den tiden då
eller rättare sagt som man kan säga till sina barn då, att det, ja, just nu så går det köpa rätt mycket hamburgare för en bit guld, så är det ju. Men det kommer också en tid då man kan köpa rätt mycket guld för en hamburgare. Förr eller senare så blir det så. Det ska man tänka på, och det är fantastiskt nu när man börjar ta upp det, att guld kanske egentligen inte har något stort värde. Egentligen, det är inte så särskilt användbart. Så. Men som sagt, det historiskt sett så har det naturligtvis varit, eller varit något helt annat. Och, men som sagt, historien om Midas och åsnören, den tillkom av en anledning. Och det förstod man alltså redan på den tiden. Det är inte konstigare än så. Det är liksom inga häpnadsväckande upptäckter helt enkelt. När Indien börjar hota Amazon, då vet vi väl att det är ju inte direkt läge för Indien att sticka upp mot Ericsson eller Investor. Så man har funnits i Indien i långt över 100 år, och det är vad det är, kort sagt. Men man ger sig på Amazon istället då. Och Amazon, ja, det är ju som sagt, det finns svenska Amazonklubben. De har inga problem med varumärkesintrång och såna här grejer. Man kunde ju tycka att det borde ju ligga i intresset för Jeff Bezos att förhindra sånt där. Men det gör det inte. Och framförallt så syns det ju inte heller när, så att säga, och från vilken part som Jeff Bezos förvärvade det här bolagsnamnet. Eller om man möjligtvis kanske inte ens har förvärvat ett bolagsnamn. Ja, så där. Det får väl en var söka efter. Men Indien i alla fall ger sig på Amazon, och Amazon vägrar att dyka upp inför församlingen och så att säga yttra sig i några förhör. Det kommer innebära konsekvenser. Och det är just ett första steg. Och det här sker ju samtidigt som allt det andra sker med amerikanska valet och situationen med corona och så vidare och så vidare. Och det är ett stort lapptäcke som sitter ihop. Man måste förstå många saker, många perspektiv, eller ur flera perspektiv. Och man måste dels förstå då att de här verkar parallellt i sekvenserna då då. Och de här spelar in i varann hela tiden. Och det här har vi beskrivit många gånger nu. Och det förstår ni, och det är jättebra, helt enkelt. Amazon är ju vad det är, och de klarar sig inte utan en telekominfrastruktur, kan vi säga, fundamentalt. Det är helt värdelöst att ha sånt bolag om man blir osams med den som kontrollerar telekominfrastrukturen. Det är bombsäkert. Och ja, vad ska man säga? Det är väl kanske lite pinsamt att konstatera då att Försvarsmakten tycker att vi måste kunna lita på att 5G-nätet inte styrs av utomstående. Ja, i någon mån så får man väl hoppas att Försvarsmakten menar då att det allmännas bästa är det som ska tillgodoses med det här. Det får man väl hoppas på i alla fall. Mm. Så redan där kan man säga att Försvarsmakten är lite sådär snett på bollen när man säger då liksom att det är någon form av utomstående. Ja, det är ju inte den svenska, så att säga, samhället eller den svenska statsapparaten som kontrollerar det här. Inte på minsta vis alltså. Det är enskilda intressen som kontrollerar det här. Och det finns väl klarlagt, vill jag påstå nu, att det pågår en hel del avlyssning via de här telekominfrastrukturella funktionerna. En del, hel del övervakning. Och hur var det nu då med de här underrättelsetjänsterna? Gjorde de bara bra saker? Gjorde de aldrig några dåliga saker? Har de möjligtvis åkt fast för dåliga saker? Vid något enda tillfälle? Har de ljugit om någonting? Och det som kommer nu, det är ju så att säga en mättnadsinsats där underrättelsetjänsterna eller den djupa staten inte kommer kunna bemöta den mängd kritik som kommer på saklig grund.
Och det är så att säga det vi står inför nu. Och om då så att säga Försvarsmakten begriper här när de uttalar sig eller inte, är väl tyvärr lite tragiskt att konstatera att inget i de fallen gör sådana människor mer lämpliga att ha den position de har, helt enkelt. Är man dum så leder det till en sak, och är man falsk så leder det till samma sak. Och dumhet är liksom ingen bra merit för att så att säga verka ledande. Och vi har väl som sagt en lite lustig detalj där med varumärkeshistorien nu när Amazon etablerar sig i Sverige, och det kommer ju bli ett dråpslag mot detaljhandeln såklart, och då kommer man så att säga kunna skylla så att säga den nedgången i detaljhandeln, kommer man ju kunna skylla på närvaron på Amazon, som dessutom har sina servrar här i Sverige. Ja, och så vidare. Och det är inte så där jättesvårt egentligen, och ja, det är bara att plocka ihop det liksom så där, så det blir bra helt enkelt. Och samma sak i London, så är ju så att säga den här nedgången är ju vad den är nu, och det är gapar tomt i affärslokalerna i London ordentligt. Det är hela distrikt som är precis som spökstäder, och det kan man ju tycka är lite märkligt faktiskt. Och historiskt sett kan man väl gå tillbaka här, varför har det kunnat hända? Ja, det är ju som sagt, det har ju vi som har gått med på att det kan hända. Hade inte vi betett oss som vi gjorde som befolkning, så hade det här aldrig kunnat uppstå, den situation vi nu befinner oss i. Och ja, det är Sveriges historia i de här sammanhangen när det gäller att så att säga formatera befolkningen. Den är ingen snygg läsning helt enkelt. Det är helt jävla bedrövligt med de här mentalsjukhusen, med sina så att säga egna församlingar och sin kyrkobokföring. Och man har pysslat med allehanda experiment på människor alltså genom gångna tider i det här. Och det är helt jävla bedrövligt hur det kunna ske. Respekten för människoliv har naturligtvis inte ökat i takt med att man håller på att behandla människor på det sättet. Och där är det ju så att säga, det är ju en vattendelare att göra klart för sig själv då att, ja, kliver man ut på den där isen alltså, där man så att säga börjar göra avkall på vad som är rimlig mänsklig moral och respekt för liv, ja, då är man på det sluttande planet helt enkelt. Och det sluttande planet, den är nattgammal is består den av. Det kommer att skita sig, helt säkert. Och vi befinner oss nu alltså långt fram i den här utvecklingsprocessen. Och det kommer fram då naturligtvis, man försöker då täcka för lite grann för de här historiska grejerna. Och det är helt tragiskt att konstatera då att det har lobotomerats och haft sig. Och ja, vad ska man säga? Det går ju knappt att hitta på. Det är ju bara så jävla vedervärdigt helt enkelt. Och när man ändå håller på så här, så är det klart att man lägger väl inga så att säga större vikter vid miljön i stort då heller. Och när man håller på med den här typen av avarter, ja, och sitter och tjafsa om att man värnar om miljön, det är naturligtvis den här jävla lögnen. Det är ju bara så. Och ingenting annat. Det har dött en massa sälar. De här massdödarna, de är någonting märkligt som vi inte kan belägga beror på det ena eller andra. Men att vi ska utesluta att det finns en arkitekt bakom de här grejerna, nej, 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 nej. Inte en chans. Det
håller vi öppet vad det där kan vara till dess vi vet vad det där är. Och vad ska man säga? På tal om gjutjärnsgarantier och ja, ord som är huggna i sten. Ja, nej, men ålens stjärt då, då kanske, och någons ord i de sammanhangen. Vi kan konstatera att den som litar på samhällets ord i de här sammanhangen idag, han får nästan skylla sig själv snart, va? Eller vederbörande får skylla sig själv. Och det börjar se lite konstigt ut när då till exempel ja, Alex Schulman börjar skrika om att man inte ska låta en aktivist ta över Dagens Nyheter för en dag då när Greta Thunberg ska vara chefredaktör där. Och det ligger ju i linjen med det här naturligtvis, att det är många som reagerar, vad fan nu då? Ska hon vara chefredaktör nu ovanpå allting annat? För hon är, dels är hon helgonförklarad och dels är hon halv Nobelpristagare och så vidare och så vidare och så vidare, allt det här. Mm. Och det duger alltså inte helt enkelt. Vi, ja, vi är väl lite sådär, för att det här ska fungera, för att folk ska förstå också, så är det nog, varför gör man så här då? Därför att den svenska befolkningen, den måste ju så att säga väckas, men vilka är det som ska väcka då? Ja, givetvis då, vi gör ju vår sak som vi gör och i den omfattning vi gör, men så att säga, och det är ju liksom mer, det är en mer en ledande grej i det här alltså. Men man kan väl säga så här, de som ändå läser Aftonbladet och tror på vad som står i Aftonbladet, det är ju kanske en annan sak. Eller det är en annan sak. Men då är det ju kanske läge då att man så att säga lyfter lite på och säger då, eller ger antydningar om att det här är kanske inte så jävla smart. Helt enkelt. Man säger som att beskriva lite om verkligheten istället. Och det här är ett mönster vi ser nu i medierna här i Sverige, medieklimatet, det mediala klimatet. Att man börjar så att säga, krattar man ner sig för att befolkningen ändå ska förstå då, någonstans. Men det hjälper ju inte liksom om man, som Alex Schulman, han har ju en hel del sagda saker som internet minns väldigt bra. Och därför så, ja, visst, det är lite sådär vändningar under galgen kan det ju verka, men det är faktiskt så att de fyller nog sin roll just nu. Och ja, vi har tagit upp det tidigare, hur länge har det här pågått då och var någonstans? Man kan ju säga så här att det är föga trovärdigt att, om vi hoppar över till USA då, att Barack Obama gör det sällsynt korkade valet att tillsätta både Admiral Rogers och General Flynn. Och dessutom har han varit noga med att poängtera ordentligt, alltså, eller rättare sagt, det har läckt ut då att Donald Trump absolut inte skulle samarbeta med General Flynn. Mm. Och ändå, och han har gjort sådana val. Så där alltså, helt enkelt. Så det kan finnas anledning till att man inte tror att han kommer att bli lagförd. Det är möjligt att han blir det ändå, men det verkar också vara sällsynt korkat spelat. Om inte syftet var att ta oss till den situation som vi nu befinner oss i. Helt enkelt, för det blev ju just vad det blev. Och det är väl ingen i den djupa staten idag, tror jag i alla fall, som är så där superlycklig över tingens ordning i tillvaron. Faktiskt. Det är, ja, i England så har man samma fina här, vad heter det, TV-licensen heter det. Och den tänker folk skita i nu. Och det är klart att Sverige då gjorde som han gjorde och tog bort TV-licensen och finansierade via skattsedel istället. Förmodligen var en slump. Eller hur? Ja, förmodligen. Det är en
seriös institution som främst verkar för befolkningens bästa. Ja. Och att man nu slår upp den här grejen med att engelsmännen gör så här, då är ju kanske det ägnat att väcka den tanken att, ja men titta, vi har ju just bytt här, alltså man kanske anade att det här måste komma. Och här pratar vi ju i ganska långa sekvenser, det här har man ju liksom förstått för ett antal år sedan. Och det är väl kanske rätt så säkert att inte Arsenalsgatan 8 har den kortaste planeringshorisonten av alla aktörer som planerar geopolitik. Så kan vi säkert säga också. När det gäller då det här med Barack Obama och så är det någonting lite latcho med det där faktiskt. Det har finns många saker faktiskt som är lite udda. Och, men man får samtidigt förstå att det kan inte vara så lätt att ge sig på att göra den förändringen. Och speciellt inte om man så att säga möjligen har en del tvivelaktigheter i bagaget. Man får nog spela spelet helt enkelt då, så gott det går. Över den tid som ens roll verkar, helt enkelt. Och det ska vi nog flagga lite för och vara lite uppmärksamma på. Och naturligtvis när man så att säga, utser en kardinal i de här sammanhangen, kan man säga så här att Vatikanen är ju en rätt så dålig institution, skulle vi kunna säga, moraliskt rätt så tvivelaktig. Och ja, när man börjar med det här med att så att säga utse en färgad, den första då, färgade amerikanen då, så ja, han är Trump-kritiker också för säkerhets skull. Då sprattlas det ganska mycket i Vatikanen, vill påstå. Då är det som det är också. Och det är så att säga, det är ju delar eller små i varje olika, eller ur varje perspektiv som är liksom, och sen interagerar de här grejerna med varandra då, eller skapar synergieffekter då. Och ja, Arbetet skriver att Donald Trump är den bästa av USA:s presidenter under min livstid. Det är väl lite udda helt enkelt. Man börjar väl ana kanske hur det här valet ska gå. Och det är väl inte så mycket att säga om den saken. Det är ju svårt att, så att säga, ta det här riktigt på allvar med vad de, så att säga, öppna, eller ja, offentliga medierna, eller vad jag kallar dem för då. Djupa staten, ägardirektiv, styr opinionsbildningsmedierna då. Det är ju lite svårt att ta vad de skriver på allvar nu. Och om man dessutom drar sig till minne, så är det ju agendasättande journalistik som bedrivs då. Och det är väl bara så. Det är inte så mycket mer att säga om det. Det är ju faktiskt ganska lätt. De säger ju det. De pysslar med opinionsbildning. Ja. Och nu vänder man lite under galgen då för att så att säga inte vara helt av banan inför vad som komma skall. När, ja, vad ska jag säga, PM Nilsson alltså. Alltså jag hade åratal med diskussioner med PM Nilsson och Leo Lagercrantz på något som heter Newsmill. Och det här måste ju vara kanske, inte vet jag, 2005-2006 kanske, det var 15 år sedan. Så säger båda de till Dagens Industri. Och han är väl då, ja, han är ingen moraliskt föredöme den alltså, det är helt säkert så. Och han vill absolut inte höra talas om det här med pengar och vad det är för någonting och hur det på något vis skulle styra ekonomin eller något annat. Och men när det börjar komma så att säga vändningstendenser där också, då har det ändå gått rätt långt alltså. Så, och ja, vi vet ju vad vi ska med det här så att, och vad det måste bli. Det är liksom inget annat. Det ser vi på det här, så att säga, de stora grejerna som är NATO och EU och ja, underrättelsetjänsterna globalt, underrättelsetjänstkollektivet och så vidare.
Och hur de här delarna sitter ihop historiskt, det har vi naturligtvis beskrivit återkommande då, och det finns ju på karlnorberg.se, det är bara att söka. Och hur den historiska framväxten av det här, så att säga, djupa staten-fenomenet har pågått då under förra århundradet, och med allt vad det nu innebär i geopolitisk signifikans och vad det har liksom spelat för roll i de här sammanhangen. Och där måste man ju återigen tänka på, men har de ljugit nu? Har de kanske ljugit tidigare? Skulle det kunna vara andra nyttosyften bakom då i så fall, om de nu har ljugit till exempel? Vad skulle det kunna vara för en nyttosyfte? Vad händer parallellt då? Ja, och i vilka sekvenser? Och så vidare. Och det blir som att lägga ett stort pussel, helt enkelt. En stor mosaik. Och man kommer fram nu och säger så här att det sägs att Donald Trump ska då sparka Gina Haskell och Christopher Wray direkt efter valet. Och det är väl inte så att de, så att säga, är utan medverkan i det här. Alldeles säkert inte. Men samtidigt så måste de här, så att säga, stegen spelas i rätt ordning i förhållande till olika parallella perspektiv för att det här ska bli rätt. Och om det här nu handlar om att exponera de här underrättelsetjänstkolosserna och, så att säga, de övervakningsapparater som har byggts upp och som har nu använts på mycket moraliskt tvivelaktiga sätt i förhållande till vad man ger uttryck för att de håller på med. Ja, då vill det nog till att man tar det här i rätt så avmätta steg. Att man inte kliver på för långt, utan man får ta det här i delar, som vi brukar säga. De i Chile har vi ett annat land, det som, ja, så att säga, investorinfluenserna inte direkt obetydliga. Man slår upp listan med bolag som finns där. Då kan man konstatera att, ja, frågan om det finns några andra bolag i det där landet. Och nu ska man alltså ändra på grundlagen i Chile, och den har funnits där sedan Pinochets dagar. Och ja, vad ska man säga egentligen här? Där sålde vi en kryssare, Göta Lejon, och hon hade världens modernaste eldledning vid den tiden. Hon var jättebra att ligga och skjuta på saker som låg långt bort, för det gick inte att skjuta lika långt för någon annan, på henne då alltså. Och ja, vem vart nyttotagare av den här grejen som hände då i Chile? Vem och vilka intressen tjänade då på det här? Det är ingen slump att det är samma bolagskonstellationer över hela den världsdelen. Det är inte tillkommet av en tillfällighet. Det har funnits en tanke, det har funnits en planering, och det har funnits ett genomförande. Man får vara ytterligt naiv om man tror att det här beror på svensk hederlighet och flit. Fliten är det i och för sig. Den är helt säkert, alltså. Den är gedigen, fliten, alltså. Man har legat i. Det har man absolut. Man har hållit på, jävlar. Men som sagt, hederlighet och moral är kanske inte det som vi ska tänka i, det som har byggt upp det här landet. Eller byggt upp. Vi står nu inför, så att säga, luftslottets haveri, helt enkelt. Det är naturligtvis patetiskt att vi har varit så jävla naiva och dumma som vi har varit. Och det är viktigt nu att vi, så att säga, tar oss samman i det här. Det är helt avgörande faktiskt. Och vi, ja, på något sätt så är det ju ändå, det är ju lättnad att veta att det här kommer ta slut. Det här falska systemet, så. Det är döende. Och det är ingen chans att det liksom inte en möjlighet. Och man kan säga så här att man
trodde någonstans då på det här med Brexit att man skulle kunna tvinga engelsmännen kvar. Det kommer man inte kunna göra. Nej. Och det räcker med att en sån här, eller ett sånt perspektiv bryter. Då får det ju enorma återverkningar på de andra perspektiven. Det blir liksom synergieffekter åt det hållet också. Och det är därför kanske Margot Wallström blir lite tjurig då när hon säger att vi förlåter er aldrig och så vidare och så vidare. I det här. Och Margot ställer ju nu mera sedermera upp på bilder med jobb, eller skickar upp bilder med sig själv och Joe Biden och så vidare. Och ja, när Boris Johnson går ut på tv och ber världen att förbereda sig för en no deal Brexit oavsett om det är bästa resultat eller inte. Ja, då säger han vad han säger. Helt enkelt. Det är, resten av Europa behöver inte bry sig om ett gäng ansvarslösa, icke-valda teknokrater. Om de inte vill. Det är bara så. Det här kommer få enorma konsekvenser framgent. Och så är det bara. Det är de spridningseffekterna som är så farliga för den djupa staten. När Rudy Giuliani står och pratar med en läcka från det kinesiska kommunistiska partiet och i bakgrunden står Steve Bannon och flinar och så vidare, då skickar man upp en bild som innehåller massa signalvärden, helt säkert. Och så mycket i alla fall klart att Hunter Biden har betett sig på rätt så många olika tvivelaktiga sätt, det är säkert. Och det är helt säkert att den här kinesiska läckan, att han har insikter i fråga om det kinesiska kommunistiska partiet. Helt säkert. Det är helt säkert att Hunter Biden sitter och säger att det föreligger samverkan med, eller genom det här bolaget som man har tillsammans med kinesiska kommunistiska partiet. Det är också helt säkert. Och frågan om det är så där jävla lyckat ur det amerikanska folkets perspektiv. Ja, det förmodligen inte då kan vi säga. Och det i sin tur är ju beroende av att den amerikanska befolkningen får klart för sig att det faktiskt är så här det har gått till. Och som en konsekvens av det kommer man sen kunna rulla vidare det här då. Men ja, de här kommunistiska partierna har en underrättelsetjänst som håller dem i information och sen... Ja, den här underrättelsetjänsten är väl beroende av någonting då, någon telekominfrastruktur och de här grejerna som vanligt. Och ja, och bakom det här då, eller samtidigt som det här så pågår det här coronahistorien som i sin tur då ska väga av mot den utvecklingen när det gäller geopolitiken och de utspel som sker där. Det här ska ju vara någon form av konserveringsmekanism för den strukturella ordning som idag råder. Och det kommer gå åt helvete, kort sagt. Det kommer inte fungera alls. Och ja, det börjar dyka upp då vittnen från insidan som inte vill sitta med i det här. När det gäller de här bolagen och familjen Bidens förehavanden. Och det verkar väl vara belagt då kan vi säga, eller det är belagt att Joe Biden har haft en betydande insyn i vad det här har varit för någonting. Och då undrar ju vän av ordning hur det då kommer sig, om man nu dessutom har haft insyn om det, varför inte han gått i underrättelsetjänsterna då? Ja, varför inte underrättelsetjänsterna gjort någonting? De har ju också vetat om det här, helt säkert. Och det här är därför att det här underrättelsetjänstkollektivet, det måste exponeras. Och det här måste tas i steg. Det går inte att ta det här pang på. Folk måste vara medvetna om vilka grunder som föreligger till utvecklingen. Och de här spionbyråerna kommer få problem med att förklara. Våra svenska är naturligtvis inte bättre, helt säkert. Det är helt säkert.
faktiskt. Och man skulle väl kunna säga då att när man då sätter sig själv på bild med Joe Biden då, och så visar det sig då att Joe Biden har varit medveten om det här och han har haft då samröre med kinesiska kommunistiska partiet, och det är samma entiteter som dessutom har bolag ihop med Ericsson och så vidare. Då börjar det bli riktigt svårt faktiskt att inte få ihop den här bilden. Då är det som det är verkligen. Det ska man ha väldigt klart för sig. Och som sagt, det är en, ja, vad ska man säga, smakfull väg ändå man valt på det viset. Det är naturligtvis så att här hemma i Sverige då, så har vi ju alla sett då hur olika polischefer och andra har stått och talat om det ena med det sjunde. Ja. Och det blir ju vad det blir då. När så att säga bakändan åker ur på vagnen. Det är ju bara så. Och någonstans så kunde man ju tänka sig att Joe Biden kanske är lite enfaldigt dum i huvudet, men det är nog att... Det där är skickligt spelat skulle jag säga. Det är nog så. Han kan inte vara helt... Det är någon form av uppgörelse bakom i det där. Det verkar svårt att föreställa sig att det är på något annat vis. Faktiskt. Och han pratar ju mycket då och säger konstiga saker och säger då att vi har skapat den största organisationen för väljarbedrägerier i historien av amerikansk politik. Det är ju kanske inte så där skitbra att stå och säga. Faktiskt. Och att han skulle vara så körd i skallen. Nej. Och så är sådana sådär också dessutom. Man hade inte kunnat välja två sämre. Överhuvudtaget liksom. Men vän av ordning undrar väl de här nomineringskommittén i Demokratiska partiet. Jag menar, var det där det bästa de kunde? Jag menar, de måste ju också ha fan kopplingar in i underrättelsetjänstkollektivet helt säkert, ja. De måste ju ha vetat om det här. Såklart, alltihopa. Jag menar, de satt väl inte och åkte på Air Force 2 där. Och alltså, det är klart de visste. De visste det här hela tiden. Så det är svårt att säga egentligen hur mycket, vem vet och varför den gör som den gör. Det är inte så enkelt. När vi kommer vidare då i Latinamerika eller Bolivia, närmare bestämt då, så ja, där köper man då ryskt vaccin istället. Inte från AstraZeneca alltså. Och Bolivia är ju liksom inte bara en narkotikaplantage så där. Det är en riktig jävla en investorkoloni är väl snällt sagt alltså. Helt säkert. Och någonstans så räcker det ju som vanligt att bara ta och googla ett namn. Eller man kan ju gå in på bolag i utlandet, svenska bolag i utlandet och titta också. Det är ju ingen liten lista precis. Alltså, den är lika lång som i... Det är i princip dessutom samma bolag som i Chile. Och stommen är samma hela tiden. Överallt. Det är en enorm mängd. Det är, gäller bröd och skådespel också naturligtvis för att hålla folk upptagna med annat skit. Men det här börjar så att säga... Det är lite lustigt också. Vi har haft i Sverige en gång i tiden en popgrupp, Popsicle, som gav uttryck för att de inte var så där skitimponerade av dansbandsmusik helt enkelt. Mm. Och nu finns det en rysk pianist, eller alltså från Uzbekistan i alla fall, som tycker att det verkar lite töntigt med Grammys också. Det kanske är så att de här så att säga galerna som är revisionsslagen och att det liksom är någon form av så att säga vilseledningstanke bakom de här också. Alltså bröd och skådespel. Hålla folk upptagna med oväsentligt skit
helt enkelt. Hålla folk fokuserade på fel saker. Saker som inte egentligen betyder så mycket för de här eller människor överhuvudtaget. Och naturligtvis det här börjar att krypa igenom. Det börjar skymta fram att det är på det här viset. Vi kan konstatera att en intressant grej är när polisforskaren Stefan Holgersson kommer till tals på SVT. Han är inte känd för att få komma till tals i svenska medier så där skitmycket. Jag ska se om jag inte... Jag tror jag har den där yrkepolis här bakom. Det är hans doktorsavhandling där han doktorerade vid Linköpings universitet. Det var 2005 tror jag eller sådär. Eller om det kanske var 2006. Nej, jag vet inte, 2005 tror jag. Så det där blev inte så bra för Holgersson helt enkelt. Holgersson, han förstår också massa om det här med reflexiv kontroll uppenbarligen. Och han är naturligtvis, han säger då att polisen har förlorat både kompetens och lokalkännedom. Mm. Det Holgersson inte säger ännu, det är att någon skulle ju kunna ha gjort det här med uppsåt för att just skapa ett ökat behov av polisiär verksamhet. Man gör den man har sämre så att säga, och sen så åberopar man resursbristen som anledning, helt enkelt. Det ska kanske många fler tänka på, att det är så den här typen av spel går till. Det är bråttom att agera, säger man här hemma ekonomiskt. Man säger att hela krogbranschen och så vidare håller på att gå i stöpet. Och ja, så är det nog till stora delar. Det kommer inte att bli sig likt. Och det är för att det måste vara så också. Inte bara att så att säga ekonomin eller så att säga det valutafinansiella systemet är skuldmättat heller, för hela så att säga den ekonomiska strukturen är ju förvriden eller skev då i förhållande till vad som borde gälla. Det är helt uppenbart. Det är naturligtvis att globalister, de vill helst tillverka saker där det är som billigast. Det är ju så. Men så att säga, om inte ett land producerar någonting eller de bedriver någon realvärdeförädling, ja då är det ju så liksom. Det är trots allt det landet ska leva på. Och tidningarna börjar då försöka göra gällande då att den här krisen för besöksnäringen, nu måste det in mera stöd. Och det kan man väl tycka låter rimligt, men man får tänka på vad egentligen som är grunden till utvecklingen i de här frågorna hela tiden. Alla länder nu i princip, eller jättemånga länder, kör ju då att man ska säga stänger ner och låser ner det här. Och det kan ju finnas flera skäl till att man gör det naturligtvis. Att det är lätt hänt att det blir instabilt nu framgent, det ska man ha klart för sig. Och då kan det också vara bra att ha så att säga en viss restriktion på vad folk får göra också, även på den sidan som sägs motverkar den djupa staten nu. För man ska ha klart för sig att den djupa staten har fullständigt klart för sig i alla fall att de här länderna, där tappar vi allting nu här. Och där gäller det att så att säga destabilisera. Ja, Vitryssland till exempel. Det är ju ett sånt praktexempel nu. Och i Moskva så blir det ingen nattklubbsverksamhet nu, från om några dagar eller så. Och det är väl en signal som kommer få människor att tänka efter och kanske läsa på lite om corona och vad det kan tänkas vara för någonting och all den här hanteringen kring vaccin och allt vad som följer på den lilla frågan. Det är alltså dags
att människor börjar resa sig nu. Och det håller de på att göra också. Och det går blixtsnabbt. Det är riktigt roligt faktiskt. Och det är lite tokigt då med Macron och hans islamkritiska uttalanden. Det är ju som man undrar om inte opinionsbildningsstrategerna i LUC-palatset har försovit sig. Eller inte kom till jobbet den dagen eller något sånt. Det blev ju en, vad ska vi säga, ganska så speciell konsekvens. Den pakistanska premiärministern och Turkiets president Tayyip Erdogan då och så vidare. Och ja, iranska lagstiftare och utrikesministern där, Javad Zarif. Och det är väl även saudiska utrikesministern. Blev helt plötsligt eniga mot Macron. Men var inte det lite dumt gjort av Macron då? Det verkar precis som att man blir lite homogena eller homogeniserar muslimerna här nu faktiskt. Och den som bidrar till det är uppenbarligen Macron. För det kan inte ha varit meningen att det liksom, det ser jättekonstigt ut alltså då. Och ja, vad ska man säga? Speciellt, helt enkelt. Det är naturligtvis så med den saudiska sekulariseringen att den går ju med en jävla fermitet, helt enkelt. Och det går inte att göra någonting åt. Och när de här, så att säga, stora länderna, stora muslimska länderna börjar enas på det här viset. Och dessutom börjar då, ja, liksom, vad ska man säga? Iranien, han säger alltså vad han kallar då koloniala regimer för att exportera hat och förnedra muslimer. Mm. Det är inte så att han inte har kontroll då på, eller någon uppfattning i frågan om vad de här gamla ostindiska kompanierna höll på med. Det har han jätteklart för sig. Och att de här intressena är de som finns fortfarande. Alltså den säger inte sådär för att sitta och gissa eller för att låta tuff liksom, eller något annat. Det här måste man också tänka på. Man måste väga orden när de här gubbarna säger någonting. Det går liksom inte att slölyssna. Man har varje stavelse är vägd från den sidan. Hela tiden. Det finns inget annat. Det är noga med språk och ord. Och det är klart att det är olyckligt som svensk då att ha varit utsatt för svensk språkvård. Naturligtvis. Språkvården, alltså ingen idag, och speciellt inte bland er som följer den här kanalen till exempel. Det är ju ingen av er som på allvar tror idag att språkvården har syftat till att öka individernas förståelse för varann. Eller för varandra då. Det är som ingen som kan tro på det. Alltså, och om det inte har varit det som är syftet, ja, då har det varit ett annat syfte och det kan inte vara lika bra då alltså. Det är ju bara så. Och språkförflackning och sånt där, det är väl ingen som har missat förekomsten av det. Så det är klart att det blir naturligtvis så att det blir protester mot de här coronasanktionerna givetvis. Och det kommer naturligtvis inifrån, in-house också. Det finns BBC-värdar då som tänker, säger så här, nej, jag tänker, det blir familjevärderingar mot, ja, de här konstiga reglerna som jag dessutom inte tror så särskilt mycket på har någon effekt. Och ja, det är ju så, befolkningen måste vakna i England, i Sverige, i Skandinavien, överallt. Men det är klart att det är svårt att vara människa i Sverige och behöva ta till sig att det här var inget bra. Alltså det här med folkhemmet. Det är det där de lobotomerade folk alltså. Där de bedrev experiment på människor. Folkhemmet alltså. Gunnar och Alva Myrdal. Och Gunnar han åkte till USA och var med Alva. Och Alva träffade Margaret Sanger.
och svenska RFSL startade, var med och startade då Planned Parenthood International. Ja, och Margaret Sanger såg då färgade som bad weed, alltså ogräs. Ja. Och herr Myrdal, ja, han skrev om negerproblemet då i en bok. Ja, vad ska vi säga? Det är ju liksom lite vad det är. Naturligtvis, det kommer andra konstiga grejer. Enorm säkerhetsläcka. Hemliga uppgifter om riksdagen och banker ute på nätet. Ja, man kan säga så här att det slog ju hårt rakt in på investorintressena och det här bolaget då. Gunnebo, om man tittar på ägarstrukturen den, så får man en uppfattning om vad det här handlar om då. Och ja, vi får väl utgå ifrån att man gjorde en polisanmälan på det här då. Om det var så allvarligt. Eller... Och det innebär väl att det pågår någon form. Det var ju i mitten på september och den polisutredningen kan ju näppeligen vara färdig än. Och det är i vart fall inte lätt till något åtal eller sådär. Det kan vi ju konstatera. Och under den här polisutredningen så råder då någonting som heter förundersökningssekretess. Men som sagt, det här är ute i vida världen nu. Ordentligt. Och ja, man skulle väl kunna tänka sig att någon vill statuera ett exempel på vad man kan göra från andra sidan också. Det ska vi inte heller utesluta, helt säkert. Och när då svenska medier går ut med att New York Times misstag upprepas nu i Sverige och så att säga kritiserar journalistkårens gärning över tiden bakåt. Ja, då har det hänt någonting helt säkert. Man öppnar alltså för att man har gått i polariseringsfållan med uppsåt. Helt enkelt. Och då kan man ju säga så här, då har man ju i alla fall ingen ambition att beskriva verkligheten. Utan då är det ju någonting annat som verkar ledande. Och ja, man säger då att journalistiken är väldigt viktig för demokratin och så vidare. Och ja, när det står i Svenska Dagbladet att journalister, alltså säga, samtidigt, cyniskt eller omedvetet, bidrar till splittringarna. Mm. Då är det inte för samhällets bästa. Det är helt säkert. Det är lite speciellt nu. Så har det aldrig varit förut. Och för att föra smärta till skada för den djupa staten så blev ju naturligtvis Barrett utsatt till amerikanska högsta domstolen och det är nu 6 republikaner mot 3 stycken demokrater i den högsta domstolen. Vilket i sin tur för med sig att de frågor när det gäller amerikanska valet som kommer att gå till högsta domstolen, de kommer naturligtvis inte att, så att säga, färgas av demokraternas politiska agenda. Det är helt säkert. Och det är väl själva tanken. Faktiskt. Och frågan är vad som blir kvar av det här demokratiska partiet dagen efter valet, skulle jag säga. Det kommer i det fall att Donald Trump inte vinner, så kommer det här naturligtvis bli processer. Det kommer bli processer ändå, men som sagt, högsta domstolen är som den är. Och det kommer inte gå att fuska så mycket som man hade tänkt med det där. Och det blir paradoxer hela tiden. Alla vet och alla tror att det är naturligtvis Saudi som har finansierat
ISIS, det är sant men inte sant. Det är Saudiarabier som har finansierat ISIS, men i till delar naturligtvis. Och, men det är naturligtvis de delarna som är Saudiarabiens djupa stat. Så. Och många av de här människorna har ju suttit inlåsta på Ritz-Carlton av Mohammed bin Salman. Det är ännu mer larvigt nu då när ISIS står i sina Toyota-bilar och skriker att man ska ge sig på den saudiska oljeindustrin. Om man inte förstår nu att det liksom är ett krig i kriget här egentligen, att det handlar inte om länder, då börjar man nästan hamna i riskzonen för att bli betraktad som saktfärdig eller något alltså. Att Sheldon Adelson, det är en finansman eller ett sånt här spelgubbe egentligen i botten, tänker lämna Las Vegas. Las Vegas byggdes av, ja just det, och så vidare. Det här är som det är nu. Och det är inte mycket att yvas över. Och då kommer den här Bobolinski in med sina inspelningar då på familjen Biden. Och som sagt, återigen, hur ska man få ner underrättelsetjänstkollektivet utan att få hela personalen emot sig? Ja, men det börjar ju med att man måste ha den allmänna opinionen i ryggen i alla fall. Så mycket kan alla räkna ut. Alltså, annars kommer det gå åt helvete det där alltså. Och samma sak när det gäller då frågan med Azerbaijan och Armenien här. Det är den djupa staten i Turkiet som är det stora problemet där i den konflikten just nu. Det är ingenting att tveka om heller. De här analyserna som folk slänger ur sig då med, ja, angående på att det får någon, var någon form av reguljär verksamhet som bedrivs som skulle då och så vidare. Nej, det är det inte. Det är miliser och legoknäktar då, alltså som ISIS helt enkelt. Det är vad det är. Och djupa staten i Turkiet är naturligtvis ingen, det är ingen ny grej. Det är ända bak till kemalisternas dagar alltså. Och en liten detalj är väl då, kan vi ta upp då, att det fanns en premiärminister som hette Ecevit, och på 70-talet han avslöjade då att det fanns en turkisk gren av Operation Gladio. Och det kan man säga så här lite speciellt, därför att Operation Gladio, det var ju sådär Stay Behind-rörelsen, den fanns ju här också naturligtvis i Sverige. Och det kan man säga är någon form av halvinstitutionaliserad funktion. Det är ändå en maktfunktion i samhället så. Även om man så att säga inte trädde i operativ kraft. Men det här var ju så samtidigt för att så att säga upprätthålla spelet kring det kalla kriget. Och att det verkligen fanns ett kallt krig på det sättet. Och att det hade någon seriös grund alltså. Och att inte alltihop bara var hittepå då. Då gällde det så att säga implementera ner det här. Och då var det ännu mer spännande och läskigt med hotet från Sovjetmakten då. Och det är väl inte utan att när Svenska Dagbladet till och med tar upp då att det här med Barrett, så ja, det kan bli den instans som avgör det här valet. Jag tänkte, det är väl som vi sa då, att i någon mån så tror vi faktiskt att det kunde fler strateger räkna ut än de som sitter och gör de här klippen. Faktiskt. Skulle man kunna tänka sig att det var så. Helt enkelt. Så då kommer ju nästa pilsner. Hur var det egentligen då med Ruth Bader Ginsburg? Var hon död eller när dog hon egentligen? Hur var det här nu? Så. Det här har man naturligtvis haft under uppsikt. Noga. Länge. Helt enkelt. Och vi tror väl någonstans så här att när
det börjar komma upp från Russia with Love i Gateway Pundit, och man skriver att det är ju märkligt det här med underrättelsetjänsterna. Mm. Då kan man nästan vara säker på att utvecklingsriktningen går i den riktning vi pekar nu. Det går ingen annanstans, och det har varit naturligtvis filmat så mycket som helst. Det som är däremot är lite märkligt i det där, det är ju faktiskt Hunter Biden som företer sig själv. Alltså, är det verkligen rimligt att han är så här korkad? Det verkar svårt att tro, helt enkelt. Vi drar oss till minnes hur de här uppläggen alltid går till med SIDA och kickbacks. Och alltså bidrag då. Sverige är en väldigt stor bidragsgivare per capita. Och det är för att vi är en humanitär stormakt. Eller för att vi betalar mycket mutor. Men vi håller inte på med mutor i det här landet. Vi har bara världens mest korrumperade globalister. De här globalisterna råkar som av en händelse etablera sig i de här länderna dit vi ger de här bistånden. Det är ju konstigt. Men det hänger inte ihop. Det gör inte det. Det bara är så ändå. Det är ganska så bra att tänka på det. Som sagt, förundersökningssekretessen var väl lite så där med den här läckan, och när Rick Grenell, för detta ambassadör, amerikansk ambassadör och för detta National Intelligence Agency, börjar säga saker som att underrättelsetjänsterna har ingen rättighet att täcka för interna misstag. Här kommer alltså slag i slag i sekvensen efter. Då får man vara lite halvtrög om man inte hajar vad de har tagit sikte på för någonting. Och som vi har sagt hela tiden, det är som man måste tänka efter nu, vad ska vi med dem där till? Vad har de gjort egentligen för någonting historiskt? Och vad har det lett fram till? Det är här någonstans man måste liksom så ja. Och sen måste man titta i de här perspektiven var för sig då, eller hur de här perspektiven var för sig, och sen tänka efter vad som hände här nu då i olika sekvenser och delar. Mm. Så det är var vi står just i den delen. Och när DN då, det här är ju fan sensationellt alltså. När DN går ut och skriver om Sandra förlorar sin släkting till konspirationsteorierna. Då måste man tänka så här, men om vi nu just har gått igenom det här, vi har diskuterat att ja, Rick Grenell han säger ju rakt av, alltså de har ingen rätt att täcka för sin gamla skit alltså. Det ska lagföras och så vidare. Det som, alltså, by the book ska det där gå. Inget annat jävla Hawaii-körande, för då ruttnar alltihopa. Ja, och det innebär ju att han vet ju att det finns felaktigheter, och lyssnar man på intervjuer med honom så är det ju som ingen diskussion. Det är klart att det är så, han har varit mitt i det dessutom. Och det innebär ju någonstans att då går saker inte till som de ska. Och det är de flesta människor som så att säga kallas för konspirationsteoretiker, de har ju en uppfattning om tingens ordning så som varande någonting som inte är vad som redovisas av medierna. Och framförallt inte de opinionsbildningsentusiastiska ägardirektivstyrda medierna. Framförallt inte av dem då. Och när då så att säga DN börjar gå ut med någonting som egentligen är, alltså det är liksom inte läge nu när Hunter Biden sitter i porrfilmer och liksom röker crack, och det är inte läge nu att komma och säga liksom att allt är frid och fröjd och som det ska vara och så vidare och så vidare.
Men man behöver bara lägga ihop det. Men de här länderna som vi ger de här bidragen till, det är ju samma jävla länder. Om man tittar på Peru och Bolivia och såna här, de får ju bidrag också såklart. Liksom. Men vilka är det som är där då? Ja. Det är ju bara så här det är. Men då är det väl inte läge att komma och snacka om att konspirationsteorierna är splittrande för familjerna. Alla som tittar på det här klippet vet ju det, att det har inte gått bra 100% av gångerna att förklara för familjen vad det här egentligen är för någonting. Och det spelar inte ens någon roll hur avancerad familj man har. Man kan ha folk som är, så att säga, ja, rätt så insyltade i underrättelsetjänstkollektiv eller motsvarande. Sen de är inte så pigga på att fatta det med pengar. Man kan ju ta sina gamla exempel, någon, ja, gammal general eller några gamla överstar och sådär. Tyckte det var ju för jävla konstigt det här med pengarna liksom. Att man aldrig fick läsa om det på militärhögskolan. Det var ju konstigt. För då hade ju kanske slutledningen blivit något annorlunda. Ja, så det här med att Sandra förlorar sin släkting till konspirationsteorierna, det får nog också ses som ett uttryck för att man försöker väcka befolkningen helt enkelt. Alla har sett massförstörelsevapenfilmen med Colin Powell. Han sitter där med den här pulverburken och viftar. Ja. Och alla vet att det där är rena jävla skiten. Och ändå, man stormar in i Irak i alla fall. Och det är väl, som sagt, den stora grejen nu, det är väl det här med bolag ihop med kinesiska staten. Det kommer att vara en riktigt bra grej snart. Och det kommer att leda till massa konsekvenser. Och som sagt, det pågår parallellt, ja, rättsliga processer. Och de tar ju sin tid. Och som sagt, några av dem där tycks tendera att komma upp i ljuset av verkligheten under närmsta veckorna. Och som sagt, det är väl inte utan anledning som Donald Trump säger att den fjärde så kommer folk att börja prata om andra saker. Och det är väl kanske så det kan vara. Det finns ju en hel del saker att prata om när det gäller det här som inte är vad de har förespeglats vara. Och ja, svenska psalmboken igen då. Och omvärlden kan inte låta bli att göra sig lustig. Det kan man väl säga är en ganska bra sammanfattning för var vi står någonstans. Vi blir alltså ett åtlöje i de här sammanhangen. Och det minsta vi kan göra är att göra vårt bästa nu. För att bidra till förbättringen för alla. Och som sagt, vi är djupt tacksamma för att ni följer kanalen, att ni ber era vänner prenumerera på YouTube-kanalen också, att ni stöder med gåvor och bidrag på Swish och Patreon, och att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och som sagt, det är dags att tänka till nu ordentligt. Det kommer ännu mer dramatik nu. Det står inför ett val i USA som inte kommer likna något annat val överhuvudtaget. Där, så att säga, egennyttan kommer att falla offer för sig själv. Så är det bara i en eller annan form och omfattning. Helt säkert. Katten är ute ur lådan och går inte att stoppa tillbaka in igen. Det är helt säkert. Och med det så får vi väl önska härskapet en trevlig onsdag. Så får vi se om vi hinner med något imorgon. Om det skulle hända något riktigt dramatiskt. Det händer grejer så snabbt nu, så då får vi ta kort klipp i så fall. Men annars så syns vi på fredag. För då är det dags för fredagsmys. Okej. Trevlig onsdag.